Nu ska jag visa hur du kan hitta i vår kurskatalog på VDidakt. Du börjar med att gå till vår hemsida vdidakt.se. Här går vi till elevinlogg och webbansökan. Så, nu har du kommit till VDidakts elevinlogg och webbansökan. Den här sidan går att översätta om du vill ha den på ett annat språk. Då klickar du på language-knappen. Och väljer det språk du vill ha. Så kan det se ut. Men vi går tillbaka till svenska. Här på Hitta kurser så hittar du alla kurser som vi har. Här är det smidigast att bara klicka, låta valet vara kvar på sök bland aktuella kurser. Och klicka på sökknappen. Då kommer alla kurser upp. Som du kan söka till just nu. Som vi ser här så är det väldigt många sidor att gå igenom. Så det kan vara enklare att filtrera din sökning. Då kan du klicka upp den här. Och här kan du välja vilken typ av utbildning du vill läsa. Vet du till exempel att det är en kurs på gymnasienivå så kan du klicka i gymnasial utbildning. Här väljer du om du vill läsa kursen på dagtid, distans, distans med handledning eller i klassrum dagtid. Här kan du välja vilket ämne det är du ska läsa, vilket startdatum du vill att det ska vara och vilken skola. Men du behöver självklart inte fylla i alla alternativ. Om du till exempel vet att du vill söka en yrkesutbildning hos oss inom bygg så kan du bara skriva bygg här och klicka på sök. Så ser vi att det är det här resultatet vi fick upp. Om du till exempel vill läsa den här utbildningen så klickar du på den. Läser igenom så att allting stämmer. Och väljer lägg i kurskorgen. Och nu kan du välja att gå till kurskorgen. Och här kan du välja att lägga till fler kurser eller starta din ansökan. För att starta en ansökan så behöver du vara inloggad. Du kommer till det steget genom att klicka på starta ansökan. Och här loggar du in. Hur du fyller i en ansökan finns i en av våra andra instruktionsvideos.